Då tänker jag lösa den här ekvationen eh, med hjälp av GeoGebra. Då tar jag inmatningsfältet och skriver lös", lös. Lös lös ekvation och så matar jag in den här som den står. 16 minus 2 parentes 5 minus 3x sådär pil höger. Lika med 13x minus 113 så där och då ser jag att x är lika med 17 så svar x är lika med 17